Okej. Okay. Spänn då. Spänn. Nej, jävlar. Nu ska jag vidare. Lämnar du mig nu? Kom igen då. Lämnar du mig nu? Jag ska till Bergskolan. Jag vet inte. Jag kommer nog. Hälsa från mig. Hej. Ska du till Bergskolan? Om någon kalla alla sjua Ja, gör det med för mig också. Han bara, Jocke hälsar bögar till er. Alla bara, vem är Jocke? Kristoffer Nilsson. Han. Hälsar William Sundberg till er. Jag är så dålig med namn. Le. Nej, kom igen. Kom igen nu Frank, jag fick ju inte säga att du är tyska med satan smiley, så hon vägrar ju dansa. Hon vägrar dansa bra. Jag kommer ju antagligen komma tillbaka till den här skolan och vara vikarie någon fler gånger. Vi börjar om 5 minuter. När någon är sjuk eller något. Gör vi. Då har jag någonting att köpslå med då. Om ni jobbar bra sådär, om ni är tysta på lektionerna, då kanske de som inte har fått se mig dansa kan speciellt. Och de som inte fuskat. Nej. Va? Glöm inte de som fuskat. Han har inte. Frank. Frank, får man fuska? Om man fuskar får man se då. Se vad? Dej dansa. Nej, alltså, det är inte märkvärdigt. Hallå. Det var lite. Ungefär. Han är ascool. Alltså du är min idol. Jag skulle göra så här. Ja, ja. Visa då. Man sa också att du gör så här. Jävlar vad mycket så för du hade den. Men vad är det någon apa som dansar på det? Nej, men du ska dansa. Hon sa porrställning. På beställning. Vad är det som inte där gör?